jag här bara för att det är så oerhört viktigt att, att fler ska kunna bli digitalt delaktiga. Att man ska kunna se fördelarna och kunna vara med i nätet. För att det är så dyrt att stå utanför och det är faktiskt mycket krångligare. Det tar tid, det tar fysisk aktivitet och det tar krångligt helt enkelt att stå utanför nätet. Och det är så många som behöver en extra push och det är därför som jag har varit med här idag.